allesammans och välkomna till kökets middag. Just nu är vi i högtiderna av förkylningar och kanske är det några av er som har barn som är sjuka hemma. I USA brukar man säga att när man är sjuk så vill man gärna att någon ska laga kycklingsoppa till en. Och det tycker jag är perfekt. Och då gör jag helt enkelt en kycklingramen, barnens egen kycklingramen, som är så otroligt god så att även de vuxna gärna slurpar i sig en stor skål av den här soppan. Och hemligheten är ju som vanligt alltid buljongen, så jag börjar med att smaksätta den. Här är kokande kycklingbuljong och i har jag lite äppeljuice. Och det kan ju tyckas konstigt, men faktum är att det gör buljongen lite sötare och fruktigare, och det gillar faktiskt både barn och vuxna. Och nu så ska jag också ha i lite vitlök och ingefära, lite soja och sesamolja. Vitlöken och ingefäran bara trycker jag till lite grann med kniven så att det frias lite mer de här goda juicerna och safterna som är i de två. För att det ska bli en riktigt härlig buljong. Och nu så ska jag också knäcka de här äggen som ska vispas ihop och stekas till en härlig omelett. När jag steker omelett så håller jag det väldigt, väldigt enkelt. Det är helt enkelt bara lite matfett i pannan. Idag har jag valt olja. Och sen så ner i pannan. Sen när man ser att omeletten har stannat så kan man vända den runt. Eller om man är rädd att den ska gå sönder så skippar man helt enkelt det och låter den stanna färdigt och steka på ena sidan. Kycklinglårfilé är alltid en bra idé i den här sortens rätter. Men kanske lite extra bra idé när man har sjuka barn som behöver ens uppmärksamhet. För kycklinglårfilén, den behöver mycket mindre uppmärksamhet än till exempel vanlig kycklingfilé. För den är nämligen mörkare i köttet och har en högre fetthalt, vilket gör att inte den går nästan att steka torr. Och det vill vi inte, utan de här kommer jag steka hela som de är i en het panna och sen så på slutet kommer jag brisera med lite soja så de får extra mycket smak och lite färg så det blir vackert. Nu så ska jag skära upp salladslök och salladsärtor i tunna strimlar som ska toppas på den här ramensoppan. Och jag kommer servera det i lite mindre skålar idag helt enkelt för att det är ju barnen som är huvudrollsinnehavarna i den här rätten och det är de som ska älska detta. Så en skål som är ganska lagom för ett barn och kanske två för oss vuxna. Och då så kommer jag bottna med nudlar och här har jag förkokta och de ska man koka och sen kyla ner så att inte de ska bli överkokta. Och så kommer jag bottna med det här i skålarna, strimlade grönsaker och sen även strimla omeletten och skiva upp kycklingen. Och så buljongen på detta, det kommer att bli så smaskigt. Nu mina vänner är middagen serverad och det är helt enkelt barnens ramen som är i fokus här idag. Så att det är milda härliga smaker samtidigt som det är väldigt väldigt gott även för de vuxna att äta. Jag skulle rekommendera en sån här liten skål per barn och två per vuxen. Och receptet till det hittar ni ju på köket.se. Så jag önskar er lycka till med er ramen och en fantastisk dag. Hej då!